Sju tips för en bättre företagslikviditet. Börja med att göra en likviditets- eller kassaflödesplan. Gärna med olika intäktsscenarion för att vid behov och möjlighet anpassa utbetalningarna. Kundfordringarna. Ja, men det gäller att ha koll på kundfordringarna. Hur ser betalningsvillkoren ut? Betalar dina kunder i tid? Och var inte heller rädd att lägga på både ränta och avgift om du har sena betalare. Leverantörsområdet. Se över betalningsvillkoren med dina leverantörer. Är de i paritet med branschpraxis? Se över möjligheten att eventuellt få en längre kredittid. Varulagret. Se över varulagret och inte minst hyllvärmare. För en minskad kapitalbindning i lagret kommer att stärka din kassa. Skatteområdet. Se över möjligheterna till uppskov. Tittar vi på investeringar eller maskininvesteringar, se över möjligheten till en objektsfinansiering istället för att använda likviditeten. Avslutningsvis, lånefaciliteter. Se till att det finns en buffert i de outnyttjade lånefaciliteterna och ha en dialog med banken för alternativa finansieringsmöjligheter så att du kan klara en kortsiktig svacka i likviditeten.